De 12 som gör upp om svenskt mästerskap 2008. Det är cirka 100 meter till start. Startbilen släpper fältet. Galopp för 2 Triton Sund. 1 Kvarsio du känner. 3 Arras. Kör om ledningen. 3 Arras har litet grepp i andra spår. Men 1 Kvarsio du känner håller täten. Fram där som 2, 3, 8 Super Light. Nummer 1 Kvarsio du känner i ledningen när vi strax har dem ur den första kurvan. I rygg på ledaren 3 Arras först i andra spår. 8 Super Light. Vi har där bakom nummer 4 Commander Crow som nu kommer via tredje spår samtidigt som 1 Kvarsio du känner passerar 500 meter på 12,0. Fram utvändigt ledaren då 4 Commander Crow, ryggledaren 3 Arras. Andra utvändigt blir det för 8 Super Light, tredje invändigt 10 Dumle Loss. Fram i tredje utvändigt nummer 5 Go On Pale, i fjärde utvändigt 2 Triton Sund. 1 Kvarsio du känner svarar ledningen med 4 Commander Crow på utsidan, 3 Arras i rygg på ledaren. Tittar vi längre ner i fältet så har vi som 4 på inne 9 Acclaim, 50 invändigt 12 Finders Keepers avslutar på innerspår, det gör 6 In Cap and Gown, sist i andra spår 11 Skogans Joker. 1000 meter går på 12,6 med nummer 1 Kvarsio du känner i täten. Leder ett par längder följd av 3 Arras på innen. Först i andra spår 4 Commander Crow. Som trea på innerspår 10 Dumle Loss. Andra utvändigt för 8 Super Light. 4 invändigt 9 Acclaim. 3 i andra spår är 5 Go On Pale. Som följs av 2 Triton Sund i andra spår. Sist i andra spår 11 Skogans Joker. 1 Kvarsio du känner på väg upp mot 1500 meter. Passering 13,8. Strax är det dags för slutrundan. 1 Kvarsio du känner ut på slutvarvet i någon längs ledning följd av 3 Arras. 4 Commander Crow i andra spår. Där bakom 8 Super Light. Tredje ut 5 Go On Pale. Tredje på innern 10 Dumle Loss. Fjärde utvändigt 2 Triton Sund. Vi har dem 800 meter ifrån mål. Strax ska de ut på den sista bortre långsidan med 1 Kvarsio du känner i ledningen. 4 Commander Crow kommer upp snett utvändigt. Ryggledaren 3 Arras. Andra utvändigt 8 Super Light. 2000 meter 13,5. Strax går de in i slutsvängen. Det är drygt 500 meter kvar av svenskt mästerskap 2008. Nummer 1 Kvarsio du känner leder. 4 Commander Crow pressar i andra spår. I tredje kommer Triton Sund. 4 Commander Crow tar över. 2 Triton Sund upp på utsidan. 4 Commander Crow med 2 Triton Sund på utsidan. I tredje försöker också 11 Skogans Joker. Det är dags för upplopp. Först in kommer Commander Crow. 2 Triton Sund kommer på utsidan. Drygt 150 meter kvar. Det är nummer 2 Triton Sund som utmanar 4 Commander Crow. 4 Commander Crow, 2 Triton Sund. Det är en härlig duell. Det är stenhårt. Det är nummer 2 Triton Sund, 4 Commander Crow. Mål!